Hallå, hallå! Välkomna till Speed-studion! Ja, här sitter jag ute i kylan, men vi ska dra oss inåt till innebandy-studion och lyssna på en intervju med våran landslagsspelare Daniel Brokvist. Häng med! Hej och välkomna till innebandy-studion! Vi gästas idag av en Hibs-produkt som har ett mycket starkt CV trots att han nyss fyllda 19. Jag snackar såklart om Hagfors IBs egna lagkapten Daniel Brokvist. Välkommen Daniel! Tackar, tackar grabbar! Ja, förra veckan fick du ett besked att du är uttagen till U19-landslaget, till finkampen. Hur går tankarna, hur känns det? Förbannat kul. Det ska bli fruktansvärt roligt att få uppleva en sån grej som ändå kommer att bli. Ja, det är ju en liten pökdröm man har haft som man började spela innebandy och få spela i landslagströjan någon gång i livet. Och nu kommer den drömmen gå uppfylld, så det ska bli riktigt kul. Känns som det är någon sorts revansch för första omgången sen Bosön blev du inte uttagen, men nu blev du uttagen. Ja, jag blev reserv där till EFT i november. Nej, december. Mm. Och det var ju givetvis lite surt, men det var ju både knytnäven i fickan och köpa på. Mm. Det är ju självklart kul att få chansen nu när jag ska ta i järnet. Mm. Det var ju ett resultat. Du är tillbaka nu och du är i landslagströjan, så att det måste kännas riktigt kul. Absolut, det känns ju bra. Mm. 20 poäng har du blivit från din klubba i år i division 1. Hur ser du på din egen säsong? Jag har haft en ganska bra säsong. Om man får vara lite märkvärdig så. Det har flytt på ganska bra. Dels poängmässigt och sen även i spelet med femman och lag har vi väl och haft våra ljusa stunder med lite dipper ibland, men det är så en säsong ser ut. Och det är klart att det är roligt att göra lite poäng. Och det är ju inte viktigast, men det stärker ju självförtroendet lite grann när man ser att man tar lite kliv kanske i det offensiva spelet så då. Mm. Ja, du måste trivas i Hagfors, för då har jag hört att du har förlängt med 2 år. Det stämmer bra. Ja, hur går tankarna kring det då? Är det liksom... För mig var det var ett självklart val faktiskt. Jag känner att allt är så bra här i Hagfors. Jag trivs med förening, lag, stan och allting, och det stämmer bra med vad jag har för framtidsplaner med jobb och studier och vad som väntar, får vi se. Men jag har allt serverat på ett silverfat där jag har, så att det var inget svårt beslut att välja stan kvar. Jag har fortfarande steg att ta på division 1 nivå. Där finns fortfarande utmaningar att ha där, så att det känns på bra. Du är född 96 och gör ditt sista år som juniorspelare i år. Nästa vecka, 8-final borta mot Jönköping. Hur tror du på chanserna i oss i år? Ja, för min del är det ju sista chansen att nå innebandyfesten som är det stora målet för de som spelar i oss. Vi har ju varit nära både med 95 och 94 kul, och vi är inte så nära, men vi var ändå i slutspel, och det är ju givetvis ett annat av de stora målen med säsongen att vi ska nå innebandyfesten. Det är ju som sagt sista chansen nu, och nu är det ju allt eller inget som gäller. Men det är en match som är rolig att spela, och jag ser verkligen fram emot att få åka i Jönköping en match. Du är inte bara din sista säsong i JAS, utan du är även din sista termin på gymnasiet där i Hagfors. Hur summerar du dina 3 år? Det har gått jäkligt fort. Det har nästan ett år att flyga iväg. Man tänker inte på att man går i vardagslunken, men plötsligt så är det nu i det här fallet min tur att ta studenten. De 3 bästa åren jag har haft i livet, det är ju liksom dels innebandymässigt med att man får spela innebandy 3 dagar i veckan på skoltid och utvecklas och har all förutsättningar till vad man vill av de timmarna, och sen även det sociala med och trivas på gymnasiedelen. Det har varit grymt kul. 3 fantastiskt bra år. Ja, Daniel, då får vi tacka för att du ville komma hit och prata lite. Ja, jag tycker du får komma. Jag önskar dig lycka till i framtida matcher och studier och allt vad det är. Tusen tack. Stort lycka till. Tack, tack. Det var allt från oss den här gången på innebandystudion. Tack så mycket för den här gången. Tack så mycket.